Vill E20 derby på torsdag. Lite tankar och känslor inför den matchen? Nej, som sagt derby. Väldigt kul. Även att möta många jag spelat med. Så det kommer bli väldigt roligt. Och förhoppningsvis så kommer det bli rätt hett och mycket folk. Så det kan nog bli ett riktigt bra derby. Vad skulle du säga att Alingsås är för ett lag som kommer hit på torsdag? Det är ett lag som utgår från försvaret väldigt mycket. Där det är det viktigaste. Och att sen löpa på sina motståndare. Så det blir en viktig punkt att stoppa. Hur tror du att matchbilden kommer att se ut? Jag tror det kommer vara väldigt mycket spring faktiskt. Båda lagen är rätt fräscha efter uppehåll. Så det kommer nog kanske vara mer tekniska än finlir. Vad ser du för nycklar i den matchen för Sävås del för att knäcka Alingsås? Nej, men som sagt, alltså deras memo är ju försvarsspelet. Får vi luckrat upp det lite så tror jag vi har rätt stora chanser att komma vinnande ur det. Om vi får gissa hur utgången på den här matchen blir då, vad tror du? Jag tror vi vinner. Vi vinner? Ja. Så är vi stort lycka till, Ville. Ja, tack.